Gott folk! Välkomna ska det vara till en helt ny Fortnite-video på min kanal. Idag har vi med oss ett stycke Instasoftis. Oh yeah. Och ett stycke Figgen. Hallå så. Jajamän, nu kan det ju vara så att folk älskade det här avsnittet sist gång. Det här avsnittet? Men inte det här avsnittet då, men den här typen. Playgrounds med er två idioter. Jag förstår jag varför, men det tyckte de om. Så nu ska vi köra igen. Ja. Jajamän. Är det den lilla bin där borta som är målet? Ja, den som jag har lyst upp. Ja, jag kommer inte fram dit. Men det gör inget. Nej, okej. Okay. I men can du, walk. Du kan spring. Var fan är Figgen då? Ja, jag är på glid. Ja, you're on the glide. Nu är det ju så här va, gott folk, att man kan ju faktiskt byta team nu eftersom vi är tre olika team. Figgen, byter du ett team? Jag sätter trean, så att jag då. Så fixar jag... Det är nog spöksocker här. Tvåan här då. Ah! Vad hände? Så, nu är vi olika team, du och jag. Mm-hmm. Och du tog en sån portal, du och jag. Han hittade en rift. Ja. Jag flög upp i luften. Ja. Ja, det gjorde du faktiskt. Ja, jag vet inte vad det var för något. Jag trodde det var något man kunde plocka upp. Det var en en så kallad rift. Aha. Mm. Men kan man hoppa in om man känner att man vill komma iväg lite snabbt? Att man inte vill vara kvar riktigt. Ja, men lite så känner man typ. Om man känner så typ. Ja. Du. Varför ser inte jag era namn längre? Därför att, jaha, du hörde inte det. Nej, men vi bytade teams. De har lagt till det så man kan byta teams. Var alla i samma lag nyss eller? Ja. Aha. Ja. Vad tänkte jag säga? Vad fan var det du skulle säga? Jo, Softies. De har lagt till... Ja. De har lagt till nu. De har lagt till nu så att man... Det är mycket, mycket mer vapen. Jo, jag tyckte det var lite jäkla mycket här. Ja, det är extremt mycket. Det var det faktiskt. Jättemycket. Ursäkta, vad sa du? Jättemycket, sa jag. Jättemycket, ja. Bra, det fick. Wow! Amen. Hård. Ursäkta? Random granat, varsågod. Oh, den här tycker vi om. Heter du Streamer 259? Varför heter du det, Figgen? Jaha. Ja. Jaha, när man är olika lag så kan du ha på Streamer mode, ja. Just det. Är det så det funkar? Ja. Ja, det är det. Okej. Okay. Ja, det är för att man inte ska, du vet, se varandras namn och grejer. Åh, nej, det gjorde fel. Mm-hmm. Stream sniping, you know. Vem var det som dog precis? Det var Må. Nej. Jo, visst. Jo. Jag hittade ett nytt vapen. Nej, förbannat. Aptratt. Alltså? Den här. Ja, visst. Den här är säkert. Mihi! Ja, vi skjuter någon med den. Figgen. Ja? Var är du? Nej, Hässleholm. Nej! Varför? Jo. Jag vill prova det här geväret. Ja, men... Där! Jag slängde iväg min blåa Tommy Gun. Det är dumt. Eller, är du på? Om man inte vill ha den så var du ju helt rätt. Det är en kaka du kan få om du smakar. Cookie dough. Vart är ni i stan, eller? Vem fan, har du nytt skin, Figgen? Vadå nytt skin? Aj. Jag sköt i luften så där. Ja. Nu skjuts det minsann. Nu var det skjuter. Alltså, såg du vilken jävla träff jag fick på det i luften? Mhm. Visst var det fin? Jag är inte fast. Softies. Accuracy det var på den här. Det där vapnet är helt fucking amazing, by the way. Ja, på den här. Herregud! Inte på långt håll. Fucking siktar som ett gammalt nä här, gör jag. Figgen, är det du som håller på att bomba nu? Ja. Nej, det var jag. Gjorde vi båda? Ajajaj! Ja, det var väldigt mycket vapen, må jag säga. Ja, jag var det bombade båda två? Ja. Jag kastade 6 stycken. Jaha. Kasta 6 styck. Ja, kasta. Jag tar dem här. Jag gör det. Vad tyckte du inte om vapnet där, sa du? På nära håll kanske. Jag måste sänka det här in-game-ljudet, tror jag. Jag måste sänka in-game-ljudet. Sänka whippet.
Sound effects. Så kanske. Save. Så. Det var jag nära att ta Sofis. Men det gick inget bra. Det var det. Ja. Nej. Åh oh, nej. Varsågod. Vad du taskig. Figgen! Var tog du vägen? Gör du nu för tiden? Varför hör jag du aldrig av dig? Var är mamma? Fan, här står jag och du vet. Jag fick en softis rätt i truten. Det gjorde jag. Jag såg väggen bara att durabiliteten gick ner. Jag bara stod och siktade på den tills den gick sönder. Åh, oh. Vad tokigt. Vad tokigt! Är det där för att vad tokigt det blev! Ha. Vad fan är den andra jävla tratten då? Jag ska äta en kaka! Nam-nam-nam! Nam-nam-nam! Det är kaka här borta. Det är faktiskt så att Fortnite har ju fyllt ett år. Mm. Så då får man äta kaka. Om man vill. IRL eller? Nej, nej. Nej. Eller får du äta kaka IRL om du vad hände där då? Nu skjuts det. Ja, det var jag som kanske skjutade på dig. Ja, det ska du ge fan i, tror du. Jag skjuter på vem jag vill här, hör du det? Nej. Nej, okay. Vi har ju en deal här. Vänta nu. Döda figgen. Då har jag missat den dealen, tror jag. Ja. Fan, min granat träffar bra på dig, Whippet. Ja, hundar ska. Träffar jag dig där, Sofis? Nej. Varför inte det? Du är sug. Fruktans... Figgen! Simple answer. Är du som håller på? Ja, lite grann. Sluta med det. Jag håller på. Vi kör med fälle, va? Nej. Det gör vi väl ändå inte, va? Nej, okej. Okay. Jag tänkte bara, kanske. Jag skjuter rätt på det, men det händer inget. Jävla miss jag gjorde där. Aj, aj, det där är jättebra. Och sådär, faktiskt. Ja? Ja? Jag hör ju att du är här någonstans. Jag hör ju att du är här någonstans, Fig. Eller Softis. Det är bubblar och det är sprängs. Uh-oh. Du hör ingenting. Jo. Fig, vart fan tog du vägen? Jag tog en 20. Vadå? Aj! Aj! Dead. Och så... dead. Ursäkta? Jag stod ju och sköt på honom. Nej, det gjorde du inte. Det gjorde jag visst det. Bråka inte om figgen. Nej, det finns tillräckligt med figgen åt er båda. Det gör det, ja. Ja. Aj! Jätteotrevligt när du håller på så här. Alltså, du vet! Tycker du är kul? Softies! Ja! What? Fan, sluta med det där. Riv jag ditt lilla drömhus här. Ja, gör det. Ja. Drömkåken. Har du sett den filmen, eller? Om jag har sett den filmen? Ja, det är väl inte alltid... Men, oh. Jo, det är alltid man har sett den. Okej. Okay. Det tror jag. Alla vuxna har sett den. Ja. Vad fint det där huset börjar bli nu. Vad fan? Vart? Jaha, jag tror jag sprängde. Nice. Har du sprängt nu? Nej, jag sprängde den sista precis. De här remote-bomben är så sjukt kraftiga alltså. Men vad sekt det var att smälla av dem nu. Tycker du det? Det är en liten delay, ja. Ja, det var det inte förut tror jag. Är det kanske inte var? Nej, jag har ingen minne av det. Du, men sen har ju inte du så bra minne här heller. Nej, men jag kunde kasta upp dem förut och spränga dem när de liksom kikade in och började ramla ner igen. Ha! Du tänker så? Japp. Jag skulle spränga ner dig förut, men bomben small inte först när den hade landat på marken igen. Nu skjuter jag med sand. Ja, det är någon som har roligt här borta.
Figan! Ja, det är jag. Vem skjuter du på? Dig. Holy shit, jag ser dig. Jolo! Varför är du ända där borta? Har du sett det här? Hade jag sett så jävla cool ut? Jag ser dig. Jag såg dig hela vägen faktiskt, jag meddelar. Softis här! Fan! Jag ser er båda två heller talat. Åh, jag hade så bra vapen! Jag hade guldminigan, guldsemi-auto och guldfan. Och ja, jag såg er båda två. Jag såg när Softis vandrade mot dig. När du kommer i din jävla vagn där. Vagn och minigan, is the shit. Ja, han hade en Fortnite-vagn. En sån här kundvagn. Kundvagn heter det på svenska. Jag menar kundvagn. Fortnite-vagn. Ja, så in i helvete. Det värsta är att det är säkert många som tror att det är från Fortnite nu. Kolla, kolla mamma! De har en Fortnite-vagn där inne! Skulle inte få dem ett dugg faktiskt. Ja. Oh. Hopp! Men. Ni bara är uppe och gömmer er överallt. Oh! Vad händer nu? Du hade det varit en noscope, så hade jag sagt upp mig. Då hade jag skrikit, gud vad jag hade skrikit. Gud! Ja. Gud vad jag hade skrikit. Gud! Var är ni? Yeah. Inte gömma sig. Fy fan vad vidrigt, jag går in i skottet. Ja. Eller så sköt jag där du skulle gå, det får man ju diskutera om. Jag gick in i skottet. Hade jag stannat hade jag inte. Ja, ja, okej. Tror inte att du är bra nu. Det var jag som dödade mig. Ja, ja. Aj, Softis! Ja. Idiot! Jag gled precis på vägen ner. Gjorde du? Ja. På herregud, på en vägg. Pop. Det är jobbigt nu. Jag lägger en sniper där ifall de vill ha. Var det då? Nej, där inne. Vad sa du? Come on, Bosse! Come on! Ja! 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 Nu är det Softis jakt. Du ska strunta i Whippet för jag bara går och dör av Softis. Jag ska strunta i Whippet. Förbannat. Nu är han igång igen. Aj, Figgens gevär. Jag hittade. Gevär. Jag är inte på mitt gevär, Softis. Han får pilla på vad han vill. Han är vuxen. Nej. Människa. Ja, det får han faktiskt. Dead. Gud vad skott det gick åt för dig. Ja, det är ju väldigt många skott på väldigt liten tid. Här är den nya P99! Vad sa du? P99! Jag sa något väldigt snabbt där. Jag sa, här är den nya P99, sa jag. Oj, jävlar. Heter den Jo? Nej. Heter Johan. Du sa ju det. Här är den nya P99. Lägg av. Cut it, man! Oh, vad händer nu? Hej, Jo. Jag är pappa. Vänta. Det är det. Det är du faktiskt. Ja, det är jag faktiskt. Vad var det där? Jag hörde någonting. Believe. Där har vi en person. Åh, Vad tur du har! Du vänder dig precis! Du står stilla som en jädra tratt! Ja, jag siktade på Softis. Och så vänder du precis i skottet. Ja, I know. Jag siktade på Softis, men... Inte såg mig. Ja, det var väldigt konstigt för... Nej. Du var bredvid han. Ja, jag såg det, men jag hade ingen vapen än. Jag hade precis Nej. Landat. Så jag tänkte att det hade varit jävligt ofair att skjuta på det där. Där var någon som ska kastade... Grisbomber. Grisbomber! Nu hittar jag fan inte vapen bara. Nej, det ligger där du dog sist. Ja, jo. Vart var det? Då kan man tänka sig. Jag har ingen aning! Nej. Jag håller inte reda på sånt här. Åh, det där måste vara det nära, du. Ja, det är lite svårt att veta eftersom jag inte... Åh, det där var väldigt nära på mig. Det var så det. Nära så att det var rätt i ansiktet faktiskt. Det är ju skitnära. Ja, det är ja, jättenära. Det är så nära. Ja. Hmm.
Skjuter ett skott, det kommer upp fyra väggar. Ja. Ja, det jag fick förslag i kommentarerna. Aha. Vi skulle köra det här utan att bygga. Ah, fy fan! Hur menar du då? Nej, inte bygga alls. Vi kommer ju bygga av reflex, liksom. Ja, ja precis. Lite så är det faktiskt. Och så blir han diskvalificerad. Vänta nu. Hur kunde den inte träffa? Som i att den... Jag kan inte skjuta på den, nu står du och skjuter på någon annan. Det blir för ofär. Har pistol, så det är väl också ganska ofär. Ja, det är sant faktiskt. Då kan vi skjuta på alla. Kill them all! Fan, kunde inte du också gå in i skottet då? Nej, jag är inte som figgen. Nej, det är inte många som är. Nej, det är det inte. Som tur är. Oh, ja. Nu har jag gjort bort mig. Oj då, det är inte bra. Jag byggde in mig själv här. Hur känns det då? Pinsamt. Ja, det var det. Med andra ord. Det var lite pinsamt faktiskt. Aj! Du vet! Man hör den där! Oh! Lägg av du! Jag har ju roligt här! Då har du ja. Sluta med det här nu! Men vad? Men jag håller på att skjuta så skit! Ja, vad ska jag göra då? Jag har ju inga bomber. Nej. Nej. Jag måste du skjutas. Ja, det får du göra. Jävlar! Oh, vad? Ja! Ja! Du är medveten om att du inte gjorde någonting för att jag skulle döda, va? Nej, det visste jag inte. Utan jag såg bara hur det raserade ihop sig och sen så dog det. Ja, det var ju inte så att du sköt ner byggnaden som jag ramlade på. Figgen. Det kan ju vara jävligt bra att veta. Om du skjuter på en byggnad som jag hoppar ifrån. Ja. Och jag dör. Då får du killen. Okej. Okay. Det är ju nice. Det är faktiskt jävligt nice. Jag hittade en bil! Oj. Åh nej! Åh nej! Fy fan vad tass. Här sitter jag och leker med en bil första gången jag ser den. Och sen kommer hon och skjuter mig med min. Fan vad lite den P90 gör på långt avstånd. Jag sa ju det. Aha. Jag sa att den inte var så trevlig på långt avstånd. Nej, den var skitdålig på långt avstånd. Ja. Det var svårt att träffa med den också. Som fan! Vad hände då? Nej, det där är softy, tycker jag. Jaha. Det är att du står och tittar på mig, tänker jag då. Ja. Hjälp. Uh-oh. Vippet har gjort bort sig. Oj då, har du byggt in? Nej, han har inte byggt alls. Figgen har hittat leksaker. Ja, då, ja. Jag måste fixa lite material. Ja. Ah. Jag har inte byggt en enda rampen. Men vad fan? Vänta. Vad var det där för någonting? Du bygger ju aldrig, har du själv sagt. Ja, nej. Det. Du behöver inte bli offended på grund av det. Det är bara common knowledge. Ah. Åh herregud, vad har hänt här inne? Jag vet inte. Vad har hänt? Herregud. Nej, det var, vad har hänt? Det var party här inne. Det ligger så mycket shaggjag så jag vet inte vad jag ska ta vägen. Jaså? Ja, visst. Fan vad gött. Ja, gött. Fan vad nice. Fan vad smutt. Så smutt. Jag tar den här då. Så. Jaha, var det du höll på att gnälla om? Vadå? Ditt vapen du har hittat den. Var han bra grejer? Ja, så han dog ju med typ en RPG. Eller vad säger grenade launcher? Ja. Oh. Aha. Nu vet jag inte vart han sköt, för han sitter väl i någon håla. Typ där borta. Antagligen.
Du går det smart. Vad äckligt. Du gick väl in den också? Ja. Nej, det gjorde jag inte. Jag trodde jag var safe och sen så ligger den i ryggen på mig. Ja. Wow! Tjaftis! Vad gör du? You're dead meat. Du är död. Du är död kött. Nej, var det där du? Ja, det var jag. Jag var lite osäker på om det var du eller inte. Vad fan? Vad fan? Oh! For fuck's sake! Vad händer? Vad ondskefullt det lät. Jag blev så jävla rädd. Kan man slå varandra nu? Ja, ja, eftersom man är olika teams. Ja, var det därför din team föll? Ja. Kan jag få landa först, tack? Ja, men jag trodde du skulle... Jag trodde du snackade om att, att det var okej att göra sådär nu. Nej, det har jag väl aldrig sagt. Nej, okej. Okay. Då är det inte nej, fan sa jag det! Figgen! Okej. Din lilla viderkotte. Det är roligt att skrämma Whippet. Tumma upp för att jag skrämmer Whippet! Herregud, så fan. Jag hade det nästan i huvudet på dig själv. Ja. Jag tittar på ammon istället. Ja. Det är inte så noga. Gud, vad intensivt! Man blir helt intensiv. Det är inte intensiv. Mm-hmm. Vilka granater har du? Nej, ett par stycken till. Ja. Jag har ju ingen granat! Nej, så nu är det slut. Ja. Jag är... Akta nu, Softis! Bakom dig! Jag hade typ ingen ammo kvar. Bakom dig och så dödade han! Ja, men du vet. Jag är ju sån. Schysst. Nej. Ja, fan. Tyvärr. Akta bakom dig! Nej! Ja, jag fick inget på Whippet! Ja, det gjorde du faktiskt. Efter mycket om och men. Ja, vad dum skulle spela. Jag skulle vara tuff i truten och gå anfalla med tre skott i pistolen. Inte nej, jag vet. Jag ska sluta vara tuff i käften. Oj! Oj! Jag fick ett mejl här. Det var intressant. Jaså? Ja, det var så... Vem fan har byggt här? Det är Figgen. 100%. Ja, får det ser dåligt ut. Nej, för Softis bygger ju inte. Nej. Det har man ju tänkt. Du vet. Ser det dåligt ut? Ser det dåligt ut? Självförtroendet på topp. Ser det inte? Nej! What? Ramlade du in i Rift med bilen eller? Nej, jag släppte igenom den. Va? Ursäkta? Jag hoppade ut precis innan så det är nog din själv. Jaha. Fan vad tufft är det? Ja, det var roligt. Vad är det nu då? Jag hittade en pistol. Oh, fan vad jag inte vill ha den där. Usch. Nej. Yay! Oj, vem är det som håller på att dansa? Vadå dansa? Jag hörde. Jag satt en basketboll. Hur fick du 2 poäng, Ficken? Jag satt en basketboll i truten. Jaså? I truten. Få poäng då? Ja. Jag har 2 poäng. Jaha. Biha! Fan, vad först? Det är något jävla fort där, vet du. Fy fan! Aj. Danger Will Robinson! Har du sett den serien? Ja, jag har sett filmen också. Ja, fast den är ju gammal som fan. Ja, den är som du. Nej, men Figgen. Var inte sån nu. Nej. Den där pistolen kunde man inte skjuta fort med, märkte jag. No. Nu. Har du satt ut en fälla här så? Nej. Nej, det var en fälla i tak. Kanske jag då. Jag vet. Ja, det lär det vara på dig, tror jag i alla fall. Aj, så Whippet. Varför siktar han inte in där då? Du får skylla på dem som... Du är du som har tagit min, ditt lille kräk.
Ja, såklart jag tar din. Utan. Vadå? Nu blir det trevligt snart. Det här vill jag inte ha. Så. Stop it, yo. Stop it, yo. Åh, här är Ursu, guggu. Guggu. Det här går till att bli utsläppet. Vem är det som håller på att sätta ut fällor? Ja, det är Figgen. Det är det. Aj! Det är jag. Åh, så träffar jag. Fy fan, vad rädd jag blev. Jag trodde jag gick in i en fälla igen. Jävla random. Ja, det var random. Figgen. Jätteont det. Vi ser på det. Fräscht. Oh, nu har vi det här med ammo igen. Whippy tar ju hoggat all ammo på banan. Ja, när jag dödade Whippy fick jag 1000 SMG-skott. De kallar mig The Hogger. Mm-hmm. Ja, vad är The Hogger? Ser du som en gris? Ja, men snälla. Så får man inte säga till varandra. Jag tyckte det var roligt. Det var väldigt taskigt. Vi får säga så till varandra. Ja, det får vi faktiskt. Vilken? Where is the fig? Ja, var han som sköt den? Nej. Nej. The fig has not fire. Där ligger det väldigt. Och så gick jag in i skottet! Ja, det gjorde du faktiskt. Nej, figgen har upptäckt det enda sättet att han kan döda folk. Ja, men alla sätter bra utan någon dålig. Är det samma taktik som jag kör? Ja. Exakt samma taktik. Fast den är roligare. Ja, den är faktiskt. Jag tror han ville åt mina... Skott. Mina skott. Vad sa du? Mina Oompa Loompas? Ja. De ska du ge fan i. Grisar Oompa Loompas. Jag har inget... What the fuck? Jag har inget skott där. Hur fan var en bil buggar? Inte får in ett enda där, alltså det är helt sinnessjukt. Det är fan helt sinnessjukt. Det här är, vet du vad som är sinnessjukt? Nej. Att man inte får spara skotten som person. Det är tydligt. Kan jag tycka konstigt. Person. Att du är min. Nej men alltså, att man liksom, att det blir helt tomt. Ja, att man inte har något kvar. Ja. Jag fick ny frisyr! Fick du ny frisyr? Ja, jag kan. Strök mitt hår. Jaha, du tänker så. Jo. Och så kommer softies där. Åh, dubbeltrubbel. Det låter här. Men dö då! Ah, mamma! Nej. Fragstilad. Frank stilad. Det luktar. Jag har fått 6 kills, så gick det till. Hur många är ni? 2. 14. Ja, det är ju... Cheater! Jag menar 15. den vill vi inte ha den. Jag tog fel. Ah! Oj. Oj! Var du sniper eller? Du gjorde för fan punka på däcket här. Gjorde jag? Ja, det lät som du gjorde punka på däcket. Alltså den här bilen här, den är ju... Kan man spränga dem? Ja. För att den buggar så grönjävligt här borta. Det kan man göra faktiskt. Kan man ställa upp bilen? Jag ska prova. Du kan flippa den om det är det du undrar. Ja. Jävligt. Åh, gud vad det var. Vad tyst det blev här nu. Figgen. Ja. Sökte du smita? Ja. Wubs! Did you try to smite? Did you try to smite, Figo? Yes, I did. What do you mean? Okej. Jag är rädd för att det ska ligga fällor, ta mig fan överallt här. Jag har inte satt ut... Jaha, det håller jag. Jag har inte satt ut... Nu har väl du desarmerat? Jag? Nej, så... Ja, för jag har inte desarmerat. Det är för långt. Who's doing that flunk, yo? Ja, men suggevär! Ja. Aj!
men för fuck's sake. Det här är inte rättvist! Det där var inte rättvist! Livet är inte rättvist! Fy fan! Det där var inte rättvist! Nej! Fan! Vad tur jag har ibland, alltså, vad jag älskar mig själv just nu. Oj då. Jag tror jag hade 9 HP, men jag tänkte jag prova. Fy fan vad det där var illa! Det var mycket skott där på väldigt kort tid. Nej, det var inte bara mycket skott, det var helt grönjävligt. P90 och minigun. Ja. DP. Det ska man kunna säga. Ja, det kan man faktiskt göra. Wow! Det har vi inte kommit överens om. Nej, det har vi inte faktiskt. Vem är det som sätter ut fällor nu? Jag vet inte. Det är fortfarande inte jag. Men. Ah! Figgen! Ja? Vad har vi sagt om fällor? Jag bara sätter ut en i taget och sen så blir du lite rädd och nojig. Ah. En i taget. Är det inte så att jag spammar ut dem. Det var andra fällan jag hittade. Ah. Är det så vi kör? Jag har inte sett så många fällor heller. Jag har sett en. Nu vet inte jag riktigt vart du är där. What do you mean? Kan man se vad det är för typ av vapen man håller i? För jag vet inte vad det här är för någonting. Hur ser den ut på ett ungefär? Ah! Jag gick in i inventory för att titta. Så kan man också göra. Den är lila! Ah! En P90! Nej! En SCAR! P90 vet jag väl hur den ser ut. Ja, okej, förlåt. Ja, det är dumt. Man skulle kunna ställa in vad det är för vapen som finns på banan. Det hade varit roligt. Mm. Det kommer komma. Garanterat. Det är inte vår. Okej. Okay. Fast det här var ju bara time limited eller vad det hette. Time limited time. Ja. Time limited time time. Precis. Time limited time time time. Time a dime. Time a dime. What did you miss that? I don't know. Oj. Det var bom. Det var inte jag. Det var inte nej. Det var inte nej. Åh, ditt hopp är trött! Ja. Varför står jag kvar? That's my death sound. Death sound? Yes. Jag har det är ett stycke softies här någonstans som lurkar med... Vilket bäver lurker. Jag ska titta rakt upp. Det var ju skitsvårt att titta rakt upp. Jaha! Det var det vapnet undrar jag på. Ja. Fucking, varför håller jag på sådär? 2 HP. Ja, jo. Du var nära i alla fall, du kan ju få... Nej, det är inte det. Vet du vad jag gör i såna här lägen? Som när jag dog mot dig nu, eller mot Figgen förut, och som jag precis berättade mitt... Låt mig gissa! Nej, du gick in i skottet. Som jag berättade i min förra video jag gjorde. Det är att det är så safe, det är så lätt att döda någon i det läget. Så att man gör sig inte en ansträngning att sätta ut en vägg och en ramp. Mm. Och sen dör man ändå för att man spelar så jävla korkat genom att inte sätta ut en vägg och en ramp. Huh. Lärdomen av det är att sätta ut en vägg och en ramp. Ja, problemet nu är gjorde att... ju inte jag heller det, så nu känner jag mig träffad här. Problemet med det är att jag lär mig ju aldrig, Figgen. Jag gör ju alltid om samma misstag. Ja, det är också. Jag spelar det här spelet 3 gånger. Eller så kan man ju kanske försöka lära sig att spela utan att bygga. Ja, det är ju fast det är halva, över halva spelet är ju typ bygga. Ja, men man kanske bara vill spela halva. Ja, då kan ju du göra det. Det här heter Hotel 23, by the way. Det här heter Station 99. Huh. Bara... Jag tänkte bara berätta det. Station 99? Ja, visst. Vad är det här? En flumpare. Ah! Jag förstår vad du menar med Station 99 nu, i alla fall. Ja. Jag bara tog...
Jag tog en random så här, vad heter det, så här launchpad och bara hoppade iväg åt noll och så landade precis bakom fingret. Det var jätteelakt. Ja, jag visste inte ens att det var någon död. Det var väl roligt. Det var ganska kul, men bara klent det här geväret var. Ja. Vilket det där det där heavy shotgun. Jag hoppade ner. Ja, det gjorde du. Jo. Jag sköt i ryggen två gånger, det gjorde ju nästan ingen skada. Jag har 35 HP kvar. Ja, men det heter ju heavy shotgun. Jag tittade på mitt byggmaterial och trodde att jag hade 400. Ja. I had not. Var det där på istället? Jag hade 40 tydligen. Och så sprang du rakt ut och dog. Nej, jag inte sprang. Oh! Jag försökte hoppa ut och döda något. Ah. Eller ja, och bygga menar jag. Något? Nej, inte döda. Jag försökte bygga. Mm. Nu, åh! Pippit! Nu känner jag att nu är det dags att sluta tror jag, för nu gör jag bara massa konstigheter. Hoppar du ut nu någonstans? Jag skulle ta och fixa trä. Aj! Och så... I luften! Gjorde jag sönder trä. Jag skulle fixa trä och så gjorde jag sönder trät, okej? Okay? Ja, jag gör coola saker här! Ja, jag hörde det. Jag lerduvade figgen med en pickadol. Det gjorde du. På 100 meter. Ja, det är coolt. Ja, det var faktiskt rätt ballt. Ja, det var det. Nu är jag då. Vad sa du? Hittade en skar för första gången. Ja, men kan det vara den som låg på backen där? Ja, den låg på backen. Den jag ramlade och dog. Ja, det är oklart. Det tror jag att det var. Var inte den ganska bra? Jo. Ja, gött. Den är skitbra. Men dö då! Ja, här satt en fälla, ja. Det är hans death sound. Har ni sett hon som trampar vindruvor? Va? Ja! Det har jag sett. Det har inte jag sett. Skoja. Nej, det är en riktig klassiker. Hon står och trampar vindruvor och så ramlar hon ut ur baljan. Va? Och så gör hon världens konstigaste ljud. Nej! Jag länkar den efter den här videon så. Jag har fan inte sett. Ja, det måste du se. Det är skitkul. I have not. I have not. Gud vad den här är klen. Lala dom då! Jag har ju fan ingen skada den här. Ja, det säger du. Kommer du med jävla pickadoler rätt i truten på mig? Ja, jag tog pistol istället. Wow. Den var ju klipp jävla värdelös. Vad hände där? Jag dödade er. I luften? Men hur du döda figgen 466 meter bort med en granat? oj, gossfolk! I don't know! Hur gjorde du det? Ja, men alltså, jag vet inte. Det var dåligt. Jag kastade precis 4 granater hitåt. Ja, och jag dog i luften. Jaha, okej. Jag trodde att det var jag som dödade båda med granaten. Nej, jag dödade figgen och sen precis när han dog, då dödade du honom igen. Jaha. Han hade ju inte landat ens. Lagget där dock. Jaså? Ja, jag sköt och sen dog du. Ja, det brukar ju funka så. Det har ju inte funkat. Ja, men det dulle bulle eld då! Okej. Gott folk! Glöm inte att lämna en fet tumme upp! För mera såna här typer av videos, glöm inte att kommentera. Prenumerera. Hurra! Vacker hicka jag fick där. Så ses vi i ett annat avsnitt. Jajamän. Mm-hmm. Det gör vi faktiskt. Ha det bra! Hej då! Hej. Hej då. Fan, jag vill ta det i luften men då skiter vi det. Ha det bra, hej då.